Alltså, vilken jävla duell! Lycka till, Ben. Jag får snart försöka. Oj. Jag kom precis upp i trappen. Det var fler gånger en flashback. Han har haft sex med apor, sa han det. Jag ser ett skit! Vart är jag någonstans? Nej, jag har inte heller råd med ett helpback. En husvagn? Van, jehu! Ja, det är stabilt, eller hur? Det är inte som att man skryter eller någonting. Vad sprang och jagar? Nej, det är en jävla råtta. Just det. Vad dåligt. Vilken liten sniperbuster du hade han för. Han är med sig där typ i någon jävla film. Fuck you. Bug. Nej! Lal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 
Nej. Inte en hel i munnen. Alltså det här såg rätt löjligt ut.